Ivarsson. Ejdsell jobbar åt sig pucken. Sebastian Eriksson. Ivarsson skjuter i mål! 1-0 Färjestad! Kan ha varit en styrning från Ejdsell. Det är hemmalaget som tar ledningen. Olofsson, slutsekunderna på utvisningen. Olofsson, med Granberg tillbaka i spel. Det är Daniel Wiksten som gör 2-0 för Färjestad precis när Skellefteå blev fulltaligt. Bodas. Passar där på Lära. Olofsson. Lära. Gör mål! Det är 3-0 och Michael Lära gör sitt första SHL-mål i debuten. Ivarsson som går på kropp. Johansson till Nilsson som byter sida. Hittar Lindqvist. Lindqvist, returen. Rydahl, 4-0. Flödén. Berggren. Bodas. Var det mål? Skellefteå reducerar till 4-1. Berglund. Arnesson. Berglund. Lindström. Möller. Berglund. Berglund till Lindström. Gör mål! 4-2. Skellefteå får utdelning. Och Färjestad vinner med 4-2.